Nej men hejsan på er kön och välkommen till en ny vlogg i mitt hushåll. Här staplar jag omkring. Jaha, vänta, här var gulligt. Men det här var en liten bebis. Ska du inte gå upp? Ska du inte gå upp? Nej, det är bra, tack mamma. Jag struntar nog i det. Okej, ligger du kvar då? Maggisens vintersaga continues. Idag, om en liten stund faktiskt, klockan är 7:15. I natt har jag inte haft några mardrömmar. Praise be, allt det där. Alltså jag svär, jag trodde jag skulle få ryck igår för att jag var strött. Idag känns det bättre. Gumman har sovit ett litet spädbarn. De sover inte speciellt bra, eller? Ja, ni förstår nog vad jag menar. Gumman sover, jag använder Neostratas exfolieringspads. Jag insåg igår att jag typ inte exfolierat min hud på väldigt lång tid. Men sen orkade jag inte hålla på igår. Så jag bara, vet du vad, jag börjar med en liten paddeluring imorgon. De här är riktigt vassa. Jag märker på min hud så himla mycket. Jag är så torr. Jag måste liksom ha lite hjälp att exfoliera. Annars, det behöver alla typ, eller alla vuxna liksom. Om man vill ha riktigt klar hud. Men, ja. Jag ska inte, egentligen är det tvätta håret dag idag. Gumman går på schema. Eller tänkte att det var det igår, men jag hade gjort fel dagen, alltså duschen innan, för att jag hade spelat in ett samarbete. Åh, herregud. Hela den här veckan och duschschemat alltid förstört. Men, vi ska åka nu ju och skära ner gran. Vi ska åka och köra skräp och skära gran. Utomhusgran i mitt fall. Och ja. Därför så ska jag inte duscha för jag lär bli svettig. Så är det med det i alla fall. Och så, jag har egentligen ingenting mer att tillföra. Det här har jag något mer att tillföra förresten. Jag pratade om den i gårdagens vlogg. Natural Repair Cream. Nu har jag ställt upp den här. Jag ska börja testa den från och med idag. Faktiskt. Alltså det här är ju serumet. Vända, som jag pratade om. Jag kan ju ta en sväng under. Det här är Natural Repair Serumet. Om jag bara fick välja ett enda serum i hela världen. Alltså för alla mina behov året runt. Då skulle det vara det här. För att den här är så multipurpose. Otrolig glow. Stärker huden. Exfolierar super, super milt. Gör till exempel ingenting att jag kommer i de här. Helt otrolig. Och de har då släppt den här ju. Kräm i samma Natural Repair Cream. Jag kan länka båda här nere under videon. Om ni vill. Jag brukar glömma när det kommer till vloggar. För då, du vet, när jag väl sen ska lägga ut det här så bara... What are you talking about? Yeah, I have not told you to link anything. Men då påminner ni mig i kommentarsfältet. Så fixa gumsetrumsen det. På ingen tid. Okej, okay, bra. Jag har också redan tagit på mig fransier. Men jag gjorde det förut när jag var och kissa. För att jag måste komma ihåg det. Nu har jag varit jätteslarvig med mitt fransierum efter att jag gjorde mitt brow och lash lift. Och jag har redan tappat flera fransar och sånt. Alltså, det går ju i cyklar vill jag säga. Så att det är ju så det funkar. De växer, växer, växer. Sen så släpper man ju fransarna. Men nu har de blivit jätte weak istället. Så det har jag på shortlisten när jag tar min allergy medicin på morgonen. Nej, den här ska inte hit. Så är det med det. Köpa Margareta, kommer dog igen. Kör lite, oh, vilken härlig konsistens. De här, jag vet att de här har ett syfte, de här små vita plupparna. Men jag kan inte ha dem i. Jag blir absolut tokig. Oj, vilken otrolig konsistens. Okej. Okay. Jag hoppas verkligen att jag tycker om den här. Eftersom jag tycker så himla mycket om serumet så vore det så roligt om jag tyckte om den här lika mycket. Men jag smörjer in mig. Sen ska jag... gå och göra mig, klä på mig direkt. Jag antar bara att Harley kan följa med när vi ska åka. Annars måste jag ta en promenad, en ordentlig promenad. Fast han inte gillar det på morgonen innan vi åker. För vi lär vara borta ganska många timmar om jag känner oss rätt. Det är alltså jag, min bonusmamma och pappa som ska åka. Barnet var uppe ur sängen nyss, men nu ser ni. Om någon någonsin tvekar på om Harley är en... morgonhund eller inte. Jag ska bara sätta bak mitt hår lite. Jag tog på mig lite oömma kläder. Den här är jag inte så jätterädd om för den är för stor. Och sen tog jag på mig ett par, alltså de var skitrosa. Jag fick ett par sådana här träningstights från Uniqlo någon gång. Jag vet inte när det var. Och
De är grisrosa, ser ut som en liten gris i dem. Men det är väl ett perfekt tillfälle för att jag ska kunna ge mig ut i skogen. Alltså jag vet inte hur mycket skogen vi ska vara, jag vet inte exakt vad träden är, men det är ett senare problem. Nu ska vi se, jag ska ha en bra tofs. Jag sätter bara upp det i en liten bun, mitt hår, I think. Det här är världens bästa verktyg. Alltså jag har haft min första som ser bra jävla bit app. Jag köpte precis en ny när jag var hos frisören sist. Det här är världens bästa verktyg. Alltså på en nivå för typ så här tisa, backslicks, alltså you name it. Jag använder den här gelén, den är från R&Co. Den har varit en favorit hur länge som helst. Grasp Intense Hold Shaping Balm. Absolut älskar den. Jag har en liten flutt här som jag ska trycka ner som inte hamnade i banen. Jag älskar den så mycket. Jag bara lägger gelé, alltså jag gör inte en så snygg ban. Jag bara att det ska se något sån här. Vi ska väl gå in på en affär antar jag efteråt och köpa en så här utomhusfot till granen. Oh, ni får hänga med sen, jag orkar inte förklara vad det är jag menar. Nej, fel. Men, så jag vill inte se ut som 17 svåra år. 4 svåra år räcker väl. Det blir bra. Och sen avslutar jag med spray, hårspray. Ifrån Maria Nila, som jag verkligen tycker om. Nu går jag igenom ett lilla poolhus med en styck kniv. Jag vill gå ut i garaget och börja förbereda lite på kärran. Och jag har ju skräp här nedanför, du vet, vid sminkrummet. Jag har en trappa här. Och nu ska vi se. Jag måste ha båda händerna. Och vi ska gå ut med lite mer skräp och fylla släpet. Men jag ska göra ordning på släpet innan de kommer liksom. Vi har en dubbeldörr där vid poolen med så här gallergrind. Och man behöver över 2 händer för att kunna låsa upp den. So that's what I did. Nu ska jag gå in här i garaget och göra kaos. Alltså allt är bara påslängt här. Och fan, kniven jag tog med mig. Allt är bara påslängt på släpet. Och jag måste ta bort det och sortera och lägga på om vi ska åka till soptippen. När typ jag och Fredrik åker, då sorterar vi på plats. För det är liksom mest kartong och väldigt lite plast. Men nu är det bara påslängt här för det har varit lite som sagt hetsigt. Så det är helt enkelt vad jag ska göra. Panten står här också, men den tar vi inte nu. Nu har vi fyllt släpet. Mina besökare här har kommit. Madde som är min bonusmamma och min pappa. Och nu ska vi åka med det här släpet då innan vi åker och hugger ner en grön. Fint väder ändå. Oh my god, allt är uppsorterat och klart och så. Nu ska jag ta på Harley. Hej Arvin! Nu ska jag ta på Harley selen och sånt, så plocka upp våra saker. Så ska vi åka, lämna det på tippen och sen hämta grön. Medan vi är på gång och börjar prata här. Nu är du filmad då, så du vet. Ja. Så ska du berätta något livsmedel. Familjehemligheter. Pappa vill inte dela med sig, det är väl bara att säga i alla fall att vi sitter i bilen nu och ska åka till tippen. Och jag undrar hur du känner över det, pappa. Åka till tippen? Ja. Det är din favorit. Ja, jag tycker det är fint. Jag kommer ihåg gamla barnprogrammet där tippen förut. Det var ju liksom då bodde de typ på tippen. Ja. Gjorde de inte det? Ja, det kände jag igen. Ja, men bra. Men då ska jag stänga av kameran nu så du får berätta familjehemligheterna. Mm. Nu är vi hos Maddes pappa. Han bor i Bäckebo. Så nu är vi här. Jag älskar. Här finns det inte liksom några så gångstråk eller någon typ av. Utan här bara ska man gå mitt på vägen. Här är det kissikatte. Några sprang iväg. Den där katten som är uppe i hörnet där. Jag tror att det var den som var lugn. Åh, kika gosisar. Hon är så gosiga. Hej, kom. Men hur ska länge Claes den hund själv då?
Till och med om du ska åka bort nu. Ja. Ja. Tror du vi kan stanna var som helst här sen eller? Jag tror inte att det går för långt. Det är yvigheten sagt, annars får vi inte in den. Jo, men den här är inga problem att få in. Nej, men menar det? Den tyckte jag var fin. Men ska vi... Vi tittar lite bara till för pappa för saker skulle gå in där lite med Madde. Nej, ramla för fan inte, nej. Här är det så mycket granar. Vilken... Den här var också ganska... Den är lite mindre. Den andra var lite bredare ner till, ser du? Den här var ju fin. Den här var jättefin. Om vi hittar en till Maggisen också. Men du skulle ha två, Madde. Ska du ha en större eller en mindre till? Ja. Ja. Den är väl ändå ganska jämn upp hela vägen, ja. Eller? Lite halvtunn, men det gör inte så mycket, tycker jag. Jag tycker det är rätt fin. Ja. Rätt rak och fin. Ja, här har vi en 90-åring på vift. En hund som inte tycker om skogen. Och två panschisar som letar gran åt mig. Ja, den som inte var den jag pekar på. Den ja! Den tycker jag. Tycker inte du det, Madde? Och så hugger vi bara av den där som sticker upp alla längst upp liksom. Kanske, men jag menar, den är ju lite lång. Vi kan ju bara hugga av absoluta toppen. Alltså Harley, du är en sån storstadshund. Du vill inte vara i skogen du, eller? Nu hugger de. Jag har ju ont i axeln, så jag hugger inte ett skit. Men de hugger åt mig, panschisarna. Jag vill också bara säga det, att om ni inte förstod det så är vi hos pappas... Eller förlåt, Maddes pappas, liksom. Där är hans mark. Så vi inte bara tar en gran... på ingenting. Nu har de huggit ner en gran där borta åt mig. Hur känns det, TG? Ja. Är du stark? Ja, jag är jättestark. En jättebamsing till Björn. Jättebamsing till Björn! Har ni också en jättebamsing? Nu ska pappa köra en sketch. Nu ska vi hugga gran! Nu ska vi hugga gran! Akta! Nu ska vi hugga gran! Vad är det för några pappa för oss som inte förstår referensen? Sunes sommar, Sunes jul heter det. Inte Sunes sommar. Det är samma sak. Ja, ja, visst. Nu sitter vi tillbaka i bilen. Madde och pappa gjorde den största kraftansamlingen. Kan man ta julgran? Får jag säga. Ha? Det är jakttorn här. Det sitter någon jakttorn. Ja, det ser ut som att det sitter någon i nästa. Det är ju jakt nu. Han har gömt sig där för han är i sina meter. Nej, det är nog ingen där. Nej, det var nog ingen där precis nu, nej. Vi pratar i alla fall om jaktsäsongen för fullt. Kanske inte så bra egentligen att vara ute och springa i skogen när det är jaktsäsong, hörni. Men det var det. Nu är vi inne på Biltema. Jag ska köpa mig en julgransfot. Men först ska vi äta en sån jävla korv. Jag ska ta en tunnbrödsrulle, ska ni veta. Nu står vi och väntar på lilla korven på Biltema. Det behöver vi. Nu är du med, pappa. Vad äter du? En härlig tunnbrödsrulle med lite pucko. Ja, man blir som man dricker sig. Mm. Alltså det är verkligen, inte för att vara som pappa, men pucko är verkligen det äckligaste dryckesalternativet. Man kan leva på det. Nej. Jag valde en tunnbrödsrulle med ketchup och mos och två grillade korvar. Vilken lyxlunch. Där är den. Gå dit, TG, och titta. Är du snäll? Det är den där foten där, ja, som vi tittade på. På internetet. Vad tror du då, TG? Den är ju tung. Ja, 4 kilo då ju. Ja, den är ju tung. Vad säger du, pappa? Så den klar. Ja. Det ska vara omkastet. Vad tror du, John? Vi står och dividerar över ljusgrejerna. Madde tittade på den här. Det här är ju väldigt gullig ju. Kolla. Det är så här man sätter ljus och så kan man kontrollera den med en grej. Men klarade den här att vara ute då? Ja, indoor och outdoor. Men då borde du nog ha två såna här i alla fall, Madde. Och jag funderar då på en sån här som man liksom hänger över. Men frågan är om en sån här räcker. Jag tänker att den skulle kunna hänga på två. Förstår du? Att man bara hänger dem cirkel på cirkel och så sätter man dem, förstår du? Så att de sitter lite tätare eller blir det? För jag menar, jag kan ju ta en först och se hur det känns. Nu kommer TG. Vad trodde du, pappa? Vad trodde du? Hur bred var granen? Ja, kan du tala om för mig först hur mycket 8 centimeter är?
Räcker det? Ja, det här är 8 centimeter kanske. Det där är 5. Nej, Kara kan inte mäta så här, det vet vi sedan länge. Det här är typ kanske 8 centimeter, skulle säga att det här kanske är 10. Ja, men det klarar sig, den kan köpa. Då tar vi en sån. Nu. Vi kom hem och sen så bara, jag bara, men var har vi lagt foten? Så glömde vi på Biltema foten. Alltså, den stod, julgransfoten stod precis innanför dörren på Biltema. Och vi bara, men den är så tung så vi handlar annars först. Men vi la aldrig julgransfoten vi la aldrig julgransfoten i korgen. Så Madde fick åka nu och köpa den medan vi bär in den. Nu ska jag bara låsa upp här så ska vi se. Tänk åka till en affär och det enda som du skulle handla, det glömde du. Otroligt. Nu går jag från andra hållet. Jag vet inte varför jag låste här innan. Om jag ändå skulle in här. Här ska vi, den här lilla dörren ska vi ta ut granen i. Men först måste jag bara låsa upp allting. Herregud vad roligt. Nu har vi diskuterat oss. Pappa håller på att såga av stammen lite. Här ute. Så att det slipper att vara i innergården. Nu blir det lite fuktigt här på kameran. Så jag vet inte hur bra ni ser. När man går in i det varma rummet här öppet. Men nu ska jag bara rulla bort växterna. Nu är poolen här innanför så du får inte halka. Då åker du ner i vattnet. Ja. Det är varmt. Det är 30 grader varmt. Men det är inte så brett. Här har du poolen, så du. Ah, jag har inga handskar på mig. Men det gör väl ont ändå. Sover så länge. Så är det. Okej, okay. Madde då åkte ju och köpte julgransfoten. Men det här inne ligger julgranen nu. Det är alltså här inne jag ska ha den riktiga julgranen. Fan, jag skulle kanske haft en större. Men det lär jag mig till nästa år. Hur som helst. Kolla vad jag såg här nu när jag gick förbi. Mitt baby, mitt favoritblomma, har fått ett nytt blad. Den här väcklades ut för inte så länge sedan. Kolla, här har den en till. Oh, I'm so excited. Nu ska jag gå ut och vi ska försöka få in kärran i garaget. Det är nog spänn. Mackinismen. Tror du att det är först? Ja. Tänker du hålla på att kravla på backen? Nej, jag vet inte. Jag har aldrig satt upp en julgran. Nej, jag har. Ska jag en annan? Behöver du såga mer? Ja, ta en brödkniv som är lite sågig. Ja. Om Fredrik tittar på det här så titta inte nu, älskling. Vad vill du göra? Där kan jag såga. Nej, men du håller i den. Jag kan inte såga. Kan och kan? Håll där. Nej, okay. Höll upp här. Nej, så. Jag vågar inte. Hur såg jag det? Ja, men jag vågar inte då. Då? Ja. Nu ska vi. Om du lyfter i botttoppen. Vad ska vi ha granen? Här. Mitt framför där. Ja, då lyfter du toppen. Så. Och nu kan du ta det här. Upp! Upp det nu? Ja, du fann inte uppe för tidigt. Nej, men du sa ingenting. Det var bråttom. Vad vill jag ska göra? Ska jag trycka på den här grejen? Ja, jag vill inte gå. Om du tar upp ja, den. Men det, jag vet inte om det blir bättre för mig. Ja, skruva om du kan. Hitta på den skruvningen. Jag ser den. Ja. Ja, den är inte rak. Ja, vad? Den är så här. Hela är så här. Det lutade tornet i Pisa. Det lutar sånt grann här, va? Ja. Nej, hit och hitåt. Nej, det är... Så. Nu? Ja. Ja, det är inte de bästa. Så, testa nu då. Ja. Ja. De verkar i staden, tycker jag. Ja, inåt så fast. Ja, men tänk att jag kan fixa när jag sätter på ljuslingen. Ja. Men vad hade du för ljuslingar? Vi köpte ju. Jo, men du måste tänka på strömmetag. Ja, men jag
Fredrik sa att du ser att jag har hål i fönstren till exempel. Ja. Mm. Man kan dra igenom det, sa Fredrik. Mm. Och sen, men jag tyckte att han sa att vi hade el här någonstans. Men jag kommer inte ihåg vart han sa. Nu har vi en gran på plats. Den är inte helt rak, men jag ska ändå sätta ljusslingan och så sen. Så det blir nog bra, tror jag. Nu har jag sprungit ut lite. Vi har hämtat Harley sen från bilen. Harley är jätteglad att vara hemma. Harley är verkligen en homebody. He's not for the streets or the... vad heter det? Skog kan jag säga. Alltså det där kommer bli jättebra ut. Jag ska som sagt prydda den med lysen. Men den är inte riktigt rak nu och så. Men den kommer bli jättebra där tror jag. Dock vill jag säga. Jo, jag måste sätta lysen och så. Men nu är jag så trött och jag har så ont i mina axlar. Nu kan jag sätta mig och gosa med mitt barn. Gosa med min lilla bebis. I soffan. Och sen måste jag gå och göra mig i ordning. För att vid klockan 17.30. Då ska jag gå ut och äta med mina andra föräldrar. Och min lillebror. Så jag måste ju snart göra mig klar för det också. Jag hade egentligen typ en tävling. Alltså jag ville göra adventstävlingar i december åt er. Men frågan är om jag kommer hinna till 1 december på grund av att jag vloggar. Men om jag ändå kanske ska sminka mig lite sen så får vi se. Jag hatar också oavslutade projekt. Det är min pet peeve och om jag inte gör saker direkt då blir de aldrig gjorda. Och eftersom jag inte hittade någon toppen shop, så nu när vi var på Biltema så köpte jag bara en guldig jävla stjärna för 30 spänn. Kan jag sätta er här eller ser ni något då? Oj, jag håller väl den. Ni ser inte det, men han doftar på den här nu. Kolla här, han står här som en liten... Vill du dofta på den? Ja. Nej, så nu ska jag stoppa den här på toppen. Vanligtvis hade jag väntat på att åka på loppis. Men jag vill bara göra klart projektet. Den kostar 30 spänn. Nu tändas tusen julehund. Men den här måste jag böja ner, annars kommer det aldrig gå. Eller? Åh herregud. Den här kommer jag aldrig gå. Åh! Jag måste hämta den där steppingstolen jag köpte hemma. Oh yeah! Jag vill bara säga det. Att jag sa till pappa att jag behöver en sån här jävla steppstol hemma när jag är hemma och dundrar på min egen tid. Och pappa bara, ja men jag har din! Och jag bara, ja men kan vi åka och hämta den på vägen? Och han bara, nej det är min nu! Så pappa bara, jag äger den nu. Så jag köpte en ny. Ska vi se här. Åh vad läskigt. Jag är ju så jävla höjdrädd, den är inte det. Det här är också ny så jag har ju inget förtroende. Åh gud! Jag vågar inte stå längst upp. Nu ska vi se. Det där går ju inte. Är tanken att jag ska sätta den i den här lilla? Jag kan inte sätta den här liksom. Ska den sitta så här eller? Tycker ni, ser ni ens eller? Tycker ni att det här är en vibe eller? Så kan den för fan inte sitta. Nu är det jul. Här är vårt hus. Tomten är kommen. Tjalalalala. Och det här är en sån här grej som alla kommer bara, åh vad fin den lilla stjärnan är. Och då kommer jag skrika, det kostar 30 spänn på Biltema. Jag frågade också mina vuxna individer i mitt liv, ni ser mest solen här, men åh, gud vad sned den är, ja det löser sig. Om man skulle ha något julpynt i den här, men man skulle bara ha lampor. Det har jag lärt mig idag. Jag vill också bara säga det att om ni undrar varför mitt humör gick från, åh jag ska sitta här och ta det lugnt, till Margareta Kaos 2.0, så är det bara för att jag pratade med Natasha och hon får mig alltid att bli så bubblig. Jag ska bara hålla på och fjanta mig och så. Åh, det är som en liten kära där som jag kan gosa med. Okej, nu har jag 2 timmar tills de kommer. Nej, inte ens det. 1,5 timmar tills de kommer. Nu har jag bytt om, jag har bara tagit på en stickad lång svart klänning och nu ska jag sminka mig lite fort. Jag behöver ladda min kamera medan jag gör det så ni får inte hänga med. Men jag ska bara göra en jätteenkel sminkning. Jag skulle behöva filma den där adventskalender, eller vad heter det, adventstävlingen, så jag kanske försöker hinna med det. Jag har ungefär en timme på mig, klockan är nu 2:30. Så jag ska försöka att hinna med allt jag behöver göra. Jag har också, jag tror inte att jag kommer borta jättesent mamma och dem idag. Anledningen till att de är i stan är, för mamma och dem bor inte i Kalmar, de bor i Mönsterås, där jag är uppvuxen.
det är för att de ska gå på någon typ av teater, musikal hit och dit. Så jag ska gå ut och käka den där, så jag tror inte att jag blir borta så super super sent, utan jag hinner fortsätta göra när jag kommer hem tror jag. Men jag ska i alla fall sminka mig. Och så börjar jag där. Så jag sätter det på laddning lite och sen ja, och sen kör vi helt enkelt. Nu har jag sminkat klart mig och det blev väldigt bra, väldigt snabbt. Det gjorde jag på 15 minuter för att få lite feeling. Nu ska jag har fortfarande ganska gott om tid eftersom jag hade ganska mycket tid från början. Jag ska plocka ihop det där med adventskalendertävlingen och om inte annat, alltså jag kanske klarar av att, jag behöver inte sitta här och prata, jag kan gå samtidigt. Jag tänker att jag klarar av att plocka fram allting och så, och det värsta som kan hända är att jag får dra fram lamporna ikväll och filma själva klippet idag. Men det vore så skönt eftersom jag vill lägga ut det imorgon. Så det ska jag göra nu. Alltså jag kommer ha minst 2 stycken stora saker i varje advents. Och jag ska ha en utav dem här. Är det här precis samma? Jag måste öppna dem och titta. Men det här är alltså en Dyson. En utav dem är en Dyson Airstreet. Och de andra, oj vad bra jag filmar. En utav dem är en Dyson Airstreet. Och det andra är, jag har 2 stycken olika. Här ligger ett pixipaket också. Ska jag ta rosa eller, jag tror att jag tar matchande första. Jag har den här rosa, det är inte säkert att de här 2 kommer vara i samma heller. Men jag börjar med först den här. Och då kommer alltså en vinnare att vinna båda de här. Och jag köpte alltså Dyson-verktyg här för 25 000 spänn typ till er. Så det är i alla fall de 2 viktigaste sakerna. Och jag kommer alltså köra tävlingar varje advent. Alltså återigen, håll mig inte vid det, för att man vet ju aldrig hur livet blir. Men tanken är att jag ska ha en tävling varje advent. Och den kommer pågå i 6 dagar. Så jag drar vinnaren innan jag lägger upp nästa tävling. Liksom nästa söndag då, eller vad man ska säga. Jag ska gå och hämta upp resten av sakerna och tänka lite och så. Och sen ska vi gå upp och plocka ordning det där uppe. Men jag ställer dem i trappan. Okej, det här är bara lite, jag ska bära mer. Jag har ju såklart lite glossgadsaker. Ni vet att jag är delägare för glossgads nu. Jag har köpt Estée Lauder's, vad heter det? Julkit, blockbuster kit. Vänta, jag har ett parfymkit från Versace som jag har köpt. Jag har hela Huda Beautys nya kollektion. Ja men ni ser ju, jag har hur mycket här i som helst. Det är bara, det är Charlotte Tilbury, det är grejer. Men jag ska fortsätta hämta saker. Ja, kameran spelade inte in, men jag bar ner vardagsrumsbordet och la en ren duk över den. Så jag kan lägga alla sakerna på den så det blir lite bättre. Nu har jag ställt fram allting, vill ni se? Ni har säkert redan sett det här på Instagram. Det är alltså en Airwrap, en Airstreet, Rare Beauty, Amika. Alltså produkter från Kaja för typ 10 papp. Vi har såklart hela nya Huda Beauty-kollektionen. Vi har lite Dark Cosmetics, vi har lite paletter från Glossgods, vi har massa dofter från Sol, Blockbuster, Rare Beauty Kit. Ja men ni fattar ju, det här kommer bli en succé. Åh, jag har klart, jag plockar inte undan den nu, för att jag ska redigera den ikväll när jag kommer hem efter restaurangen. Och om jag behöver ta någon mer foto eller film och så, för att det ska vara tydligt vad som man vinner, så tänker jag att jag låter det bara stå. Och kan jag inte ta den med ljuset idag, du vet, ikväll så gör jag det imorgon bitti. Ja men du fattar. Men jag låter det bara stå som det är, så får jag inte ha något vardagsrumsbord, jag ska ändå bort. Nu ska jag gå och hämta det röda läppstiftet. Och sen så ska jag plocka i ordning saker. Sen ska jag snabbt ta en promenad. Nej, vet du vad? Han är skittrött efter. Jag har inte sett honom sen vi kom hem. Han bara ligger och sover. Jag ska bara tuta honom i trädgården lite fort så han får kissa. Jag är inte borta så länge. 2,5 timmar kanske. 2 timmar kanske. Inte ens det kanske. Så jag går och gör de sakerna nu. Och här inne får helt enkelt plockas bort i varann. Nu blev det stressigt. Mamma och de kom. Men det här är min outfit for the dinner. Så nu ska jag gå ut och käka middag med mamma och dem. Förlåt, men kolla vad mysigt vårt hus är. När det är jul. Här står de. Och puttrar, tänkte säga. Det gör de inte, men hej, hej, hej. Säg hej till min vloggkamera, mamma. Hej. Hur är det med er? Kommer du inte ur bilen, mamma? Vill du ha hjälp eller går du? Du vet att jag har dig på film nu, morsan, när du krövlar ur bilen. Kolla vad min mamma köpte mig. Det är en jul, så här man hänger i julgranen, som ser ut som Harley. Det är det gulligaste jag har sett.
Nu är vi i alla fall nere på stan. Vi står på parkeringen vid Baronen, för er som bor här omkring eller har varit i Kalmar någon gång. Och vi ska gå och käka på Gröna stugan som ligger här precis. Här är min lillebror. Hej hej. Så nu ska vi gå och käka. Här sitter vi och debatterar. Vad säger du, mamma? Vad blev det till första dricka? Prosecco. Prosecco? Är du himla glad över att du kör, lillebror? Han har redan gnällt över det 17 gånger vi satt oss precis. Mm, väldigt bra. Du behöver inte äta, utan kör du in och så kör hem dem. Ja. Mamma var den enda som tog någonting annat än oss andra. Vad blev det, morsan? Hälleflundris. Och vi andra tog plankstegs. Så nu ska vi äta. Ah, nu går vi till bilen i alla fall. Mamma och Håkan skulle gå nu på... Vad sa du nu att det var för något? Korvfabrikuren. Nu ska vi åka hem till mig en stund medans de är på teater och sen ska lillebror köra hem dem igen. Han bor ju inte hemma då, du är ju en stor pojke ju. Ja, men alltså. Ja, sätter den här så de ser oss. Oj, den står inte så säker där, kör inte. Så är det med det. Men det var ju god mat ju. Ja, det var jättegott. Jättebra, men åker hem till mig. Var det någon du kände som kom hem? Ja, vem är han? Hejsan! Min lillebror och jag gick ett varv runt huset för han ska fixa lite elgrejer. Vi har några ojordade eluttag och sånt i källaren som han ska få fixa. När vi kom hem, jag glömde bort en stund när vi gick runt i huset. Jag fick min HelloFresh-låda. När... jag får det på lördagar. Jag ska bara se här. När vi kom hem och jag kom på nu att shit, jag måste ställa in den i kylen. Det ska jag bara göra. Och sen han gick och kollade på några, vi ska beställa lite eluttag och skit. Men han skulle bara gå och kolla vad det var exakt vi behövde. Vad ska vi äta den här veckan då? Jag ska äta en chili con carne, kryddig grillost, nötfärstacos och honung och sojaglaserade kikärtor. Fanken var gott. Ja, jag ska bara ställa in den här kylen i alla fall. Nu håller min, jag har bytt om till mjukiskläder, min lillebror har gått rundan med elen som sagt och han håller nu på och beställer saker på elbutik.se. Det är inte ett ställe som jag brukar handla så mycket på. Och lillebror, han har hittat sin själsfrände. Du ser lite orolig ut, Holly. Hur går det för dig? Du behöver ju inte sitta hos honom om du liksom känner dig lite obekväm med det. Han är ju van att vara... Ja, men kom din mamma. Han är ju van att vara med Simon. För att mamma har ju varit väldigt mycket hundvakt åt Holly. Eller är fortfarande. Och Simon har ju bott hemma till relativt nyligen. Vad gör du, Hallisen? Mm. Vad gör du, busungen? Oj, vad nära kameran du kom. Och du pussas. Vi sitter bara här i soffan och har det gatt. Pratar skit. Men du, lille vän. Oj, vad skitig jag var. Oj, jag är smutsig. Nu har min lillebror precis åkt. Och jag insåg, när vi var här i köket någonting, att min sån här isgrej i frysen, ser ni ett jävla skit, det gör ni aldrig. Den hade liksom... frysigt. Ja, ni ser. Hela i ett. Så. Jag tog ut den lite snabbt och ska bara... Ja, du förstår. Skölja ur den så att den inte är en bit. Och sen ska jag stoppa i den igen. Sen ska jag gå och tvätta av mig sminket och gå och sova. Imorgon så är planen att vi ska åka till Oskarshamn. Där min syster bor. Och hänga med ungarna. Äta lunch och så. Så vi ska ta bussen dit, tror jag. Så får vi se vad det blir utav vatt. Men jag tänker att jag gör det här nu. Så får jag sminka av mig sen. Och jag lägger mig. Tack för att ni ville hänga med idag. Jag hoppas att ni har haft en rolig vlogg. Jag tänker att jag vloggar imorgon med. Det blir kanske lite annorlunda. Jag älskar inte att vlogga när kidsen är med. Nu vet jag att jag är ju inte super pro family channels. Men de tycker att det är roligt att vara med. Så... jag får helt enkelt se vad deras humör är på och vad resten av min familjs humör är på. Den här helgen umgås jag så mycket med min familj. Spännande att det är det ni får se. Så här mycket brukar vi inte umgås, fast vi är väldigt nära. Tack för att du kikade idag. Tack för idag. Och sen så, om du inte prenumererar än, tryck på prenumerationsknappen. Så hörs vi igen imorgon.